tänkte göra uppgift 3-9 i dynamik. Så det är en person som sitter på en vagn och drar med ett rep som sitter i en trissa, som sitter i en annan trissa som sitter på vagnen. Och för att göra det så måste man då frilägga. Man ska räkna ut accelerationen om man drar med en viss kraft. Och som ett tips för friläggningen så kan vi först titta på givna exempel. Till exempel ett exempel som jag brukar gå igenom som är här de frilägger en trissa som ser ut precis av den här typen. Så vi börjar med det. Att frilägga trissan. Frilägg trissa. Så har vi där trissa 1 så att säga, den som är längst upp kan man ta. Då har vi trissan. Så har vi ett rep och så sitter den fast i väggen. Men vi ritar inte ut väggen när vi frilägger. Så man ska gå PT kan vi säga att det är T som drar här. Det är T som drar här. Och så kan vi skriva ut F här om vi vill. Och göra ett, om vi tar X i den här riktningen till exempel. Så får vi att jämvikt för den här trissan flyttar inte på sig, så det är ingen acceleration, så den är i, själva trissan är i jämvikt, så då blir det F minus T plus T, det vill säga 2T lika med 0, det vill säga F lika med 2T. Man skulle också sätta direkt att det måste balansera här, så vi skulle kunna skriva direkt skrivit in bara 2T där. Så nu har vi det. Sen tar vi den andra trissan, frilägg trissa 2. Och den är ju den som sitter på vagnen. Och det är samma där, att det är två krafter T. För kraften T, spänningen i kabeln leds bara kring trissan så här. Så därför kan vi direkt skriva ut att det blir 2T där. Så nu kan vi äntligen frilägga person plus vagn. Då ritar vi bara en klump så här. Och så kan vi rita person som sticker upp här. Så drar personen som sitter där i det här repet. Och då kan man tycka att, naivt kan man tycka att den kraften borde gå hitåt. Men när man drar så kommer det, eftersom det sitter fast här, så kommer det här att bli en kraft ditåt. På personen. Som har åt den här kraft och motkraft. Det kan vi lättare se här där vi har exemplet där vi ritat ut. Här är en kraft. Den här sitter fast i vagnen. Den här trissa 2. Därför kommer det en kraft här. Som är 2T. Den här kraften är alltså är T. Så vi ser att om vi ritar ut tyngdkraften på hela ekipaget. Jag brukar använda stort M när man frilägger ett system. För egentligen så sitter en person här inne och det är en kraft mellan personen och vagnen och en kraft från vagnen på personen. Men de interna krafterna tar ut sig. Så vi behöver inte rita ut några sådana interna krafter när vi frilägger personen plus vagnen. Och det är det som gör det lite enklare. Det var dessutom angivet i uppgiften var, förutom att det här var angivet, så var det angivet att vinkeln här är 15 grader och att den totala massan är 100 kilo. Och därför är det just praktiskt. Därför skriver jag skriver stora M. Man kan skriva lilla M. Det gör inget, spelar ingen roll. Men man säger att eftersom det här var angivet så är det också särskilt praktiskt att frilägga hela den klumpen för vilken vi har vikten. Vi har inte personens separata vikt. Så vi nu delar upp tyngdkraften här. Så ibland så kan det vara praktiskt att göra lite på sidan här. Om man tycker det blir kladdigt. I det här fallet så hade det gått ganska bra ändå. Men om det här är MG så ser vi att det här är mg sin alfa. Det vill säga summan av fx lika med max. Om vi väljer plus ditåt, alltså x, så ser vi att den ekvationen lyder 3t minus mg sin alfa är lika med ma. Och det är alltid objektets, det är massan hos objektet för vilket man vill räkna ut accelerationen. Så ser vi att accelerationen är delar med m, så får vi 3t genom m minus, och så försvinner m där, så blir g sin alfa.
Då slår vi in det på min räkning, så fick jag 44,96 meter i sekund kvadrat. Och det kan ju verka ganska rimligt, det här problemet.